Du lyssnar på en podd från Perfect Day. Du kommer allt närmare tonade brillor inomhus. Oh, ja. <laughs> eller jag eh, hade en sån period. Frågan är om jag kommit ur den eller om det bara handlar om eh, liksom, vädret utomhus. Men du menar den här liksom, gross och... Ja, det är ja. det jag menar. Ja, det är det är Du menar. Du drar åt det hållet? Ja. Det verkar så, tycker jag. Ja. Att det bara blir din reaktion. Ja. Mm. Det är fan... Ja. Varför är det så, Elvin? Jag vill ju säga att det ändå kan vara lite coolt. <laughs> men, det, men det tar emot, för att någonstans innerst inne vet jag att det inte är det. Liksom. det jag tror att det beror på... Liksom graden av shade mm. i, i glaset. Mm. Förstår du? Ja. Jag har ett par som liksom är... Sig, vad säger mm. som ingen grad? Inga glasögon alls? Inga glasögon alls? <laughs> det, går, det är ett alternativ. Ja, men då... Ja. <laughs> ja, okej okay då. Nej, det är lugnt. <laughs> jag, jag tycker det är, det är jättefint. Ja, tack. Ja, jag ska bara se vad du är på väg någonstans. Ja, jag lägger men... som vanligt ingen värdering i det här. Nej, men, men är det liksom då... Jag undrar dock om det har att göra med också att så här, det, man, det är, i, min, i mina ögon är ju det liksom Benjamin grossos grej. Och ta, det, han, jag tycker att han klär i det. Mm. Eller? Jo. Håller du med mig? Ja, absolut. Ja, men och jag undrar om det är kanske är det som också gör Det är så att, många pionjärer som gått före honom ändå. Vi ska ja, ju, ja. Ja, absolut. Robert Downey men, Jr skulle han ju ja, säga om det. Herregud, ja, Självklart. <laughs> men, men liksom det, det är ju ändå at this day så är det ju ändå hans grej. Liksom. Mm. Och han klär i det. Så att om någon annan gör det så blir det automatiskt töntigt för att man inte är Benjamin Ingrosso. Mm. Det har kanske inte så mycket att göra med solosågen i sig, eller? Nej, nej. nej, den här stan är inte, inte stor nog. Precis. Det är två slingor till och inomhus. <laughs> <Ja>. <laughs> exakt. Hur som haver lyssnar du på ett nytt avsnitt av Fördomspodden med mig, Emil Persson. En podcast som till 100% baseras på mina fördomar om den aktuella gästen. Och den aktuella gästen, ja, det är ingen annan än Edvin Ryding. Ung så in i helvetet är han, bara 20 år, men trots detta har han jobbat som skådespelare i 15 av dem. Några av alla produktioner han har under bältet är Kronjuvelerna, Fröken Frimans krig, Mannen under trappan, Jönssonligan, Den perfekta stöten, Gåsmamman och Älska mig. Men man kommer väl inte runt det faktum att det finns ett före och ett efter hans roll som prins Wilhelm i Netflix megasuccé Young Royals. Den utspelar sig på det fiktiva internatet Hilliska, och den har gjort Edvin Ryding till något slags världsstjärna och dessutom genererat detta som tydligen alltid ska nämnas i Edvin Ryding-sammanhang 2,4 miljoner Instagram-följare. Om detta om mycket annat pratar vi nu. Du har fortfarande inte förstått exakt hur, men om du ska tro vad du hör, har du spelat något slags roll i Jonas och Marks lite luddiga separation? <laughs> Oh, mm, oh. Åh... Ja... och Mark har ju ändå liksom hängt en del. Ja, visst har ni det? det. Oh. Man vet det. <laughs> vet man det? Nej, men det, Ja, typ. Man, in, intuitivt vet man det. Ja, oh. Han är svag för dig. Oh. Men, ja, men jag är nog lite svag för Mark också. Mm. Alltså, grejen med det känns, ju, det känns ju också lite som att inte ens Mark och Jonas vet vad de håller på med. Nej. Förstår du vad jag menar? Oh. Och, um, eller så, Som... eller så vet de det och trollar oss allihop. Exakt, det är, det är bara ett sjukt PR-trick. Ja. Är det det du tänker? Nej, Jag vet bara, jag vet bara inte. Men uh -huh. Antagligen är det så att de inte själva vet vad de håller på med. Uh -huh. Men uh, du men... är inblandad i alla fall. Det är uh -huh. det vet. Uh, det är inte forfetched i alla fall. <laughs> <laughs> Mia Parnevik har varit extremt tydlig med att du ska bli hennes svärson om det så är det sista hon eller du gör. <laughs> uh... Nej. Det... Eller? Grejen är att jag har den erfarenheten med, med många kvinnor <laughs> I, av hennes kaliber. Eller ja, alltså så folk vill ha dig som svärson. Eh, ja, men jag vill ändå tro att jag eh, når den målgruppen. Mm. Eh, men just med Japanervik kan jag nog inte säga... Hon är väldigt trevlig. Det var en period där vi liksom stötte på varandra men inte pratade. Och Jag tror att det ligger mer på mig. för att Jag visste vem hon var, men hon visste nog inte vem jag var. Var stötte man på henne? Eh, på premiärer. Eller typ Kristallen. <laughs> okay. Det är yeah. de två. <laughs> Din agent har gjort det mycket tydligt för dig att du måste kontakta alla dina vänner och förklara att du på inget sätt får bli ägd av Danny Saucedo just nu. It's not a good look karriärmässigt. <laughs> <laughs> um, <laughs> ja. Um, indirekt ja. Fast mer... Eh, det, just den grejen handlade nog mer om att vi hade ett samtal om att jag absolut inte får tacka jag till att medverka i projektet. Liksom, eh, Med själva produktionen. Eh, vad menar du nu? Alltså, alltså nej men de... de hör, ja, eh, hur ska jag linda in det här? <laughs> linda inte in det. Utan någon, sig bara. <laughs> jag bara undrar om jag är under någon form av NDA-avtal. Det tror jag inte. Nej, det är du inte. Nej, det är väl preskriberat. Ja. Uh, nej, men de hörde ju av sig liksom och ville att det skulle vara med. Eh, och Allt var mycket märkligt i och med att det var liksom, upplägget var eh, hej, jag jobbar på ett väldigt hemligt projekt som leds av en väldigt hemlig person. Eh, vi kan inte gå ut med någonting och du ska vara med om en grej som vi inte kan berätta så mycket om. Ja. Vad säger du? Jaha, okej. Okay. <laughs> ja, så, ja. så kan man också sälja in någonting. Så att du liksom. skulle bli prankad då och bli kontaktad av produktionen? Det är Aa. konstigt tycker jag. Bakvänt. Ja, men ja, eller? ja eller jag tänker att grejen är att ta kontakt dina polare och så blåser de dig. Jag tänker jag också &E då. Alltså jag, nu har inte jag pratat med de andra som faktiskt var med i programmet. Men, men, men jag tänker väl att det är så det ska gå till. Va? Ja, eller du skulle pranka någon annan då kanske? Ja, så kanske det skulle det det ja, gå. Jag fick dagarna. inte veta så mycket. Så jag vet inte. Men du tackar nej då? <laughs> jag tackade nej. Ja, det här var ju nästan rätt. Ja, alltså du var ju typ rätt. Ja. Du har legat i din pojksäng och känt dig existentiell samtidigt som du lyssnat på Molly Sandéns Rosa himmel-cover. <laughs> Oh, grejen är att det är så allmänt, men så träffande. <laughs> <laughs> ja. ja. Du har fått säga shh till Omar Rudberg under In på TV på <laughs> Kristallen. <laughs> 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 um. mm. <sighs> ja, det har jag. Ja, det har jag. Men, men han för att rädda hans skinn så, så, så tog han åt sig. Så det var det är ändå liksom, du vet, det, det har inte hänt igen. <laughs> <laughs> ja. Ja, ja. Alltså, gjorde du det på riktigt? Eh, inte ett högt svar, men det var väl... Klapp liksom på axeln och en menande blick. Kanske. Ja. Eller ja, ja. <laughs> eller ett lätt, vi tar det sen. Liksom. Ja, precis. Så, ja. Jag fick tysta honom. Jo, men, ja. men ja, herregud. We've all been there. <laughs> ja, ja, kanske. Eller? Alla som lyssnar har ju inte... Nej, inte alla, nej det. Det, det är ju sant. Jag har pratat med dig Men Omar Du vet när man, man sitter där. på Kristallen? Ja. Exakt. Mm. Ja. Passar dig. Ja. När du äter lunch på en japansk restaurang klämmer du alltid först fast ett stycke sashimi mellan ätpinnarna och låter det sen bara dingla i luften i goda 30 sekunder medan du fortsätter att uppsluppet pratar om exempelvis comfort zones med ditt lunchsällskap. För du tänker att synen av en uppsluppen Edvin Ryding som är mitt i en härlig lunch samtidigt som ett stycke sashimi ledigt dinglar från ätpinnar nog kan ge människor någonting. Ja, <laughs> oh, alltså. Jag har fått kritik för att jag äter långsamt. Um, och sen om det har att göra med att jag något bajsnödigt ska beskriva liksom hur människor <laughs> utvecklas på bästa sätt, ja. det vet jag inte. Huruvida du är i din comfort zone? Precis. Det? Mm. Mm, alltså det, det är väl... Uh, ja, men jag skulle säga att det är 70% rätt. Ja. Skulle jag säga. Det är mycket, det, mycket sashimi ändå i ditt liv? Uh, ja, absolut. Men det är nog lite för mycket comfort zone i mitt liv. I ja. alla fall comfort zone-prat. Ja, det är för mycket. Ja. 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 Jag skulle behöva... Sluta prata om det då. Ja. Ingen vill prata om det. Nej, eller? Vi... Ja, men eller? Typ inte. Okej, okay, Vad har du att säga om det då? Få se om det är intressant. Eh, eh. <laughs> det har... Tänk dig att vi sitter på en japansk restaurang. Uh. Ett stycke sashimi dinglar om dina ätpinnar. Och uh. du är mitt inne i ett samtal om comfort zone. Jag säger, grejen är va? Säger <laughs> ja, ja, eh, jag. Jag tror bara att eh, människor blir liksom... Det som stör mig är bara när folk blir arga på det tror jag. Att folk blir arga på människor som eh, försöker gå utanför sin comfort zone. Men liksom, alltså Att de inte tillåter andra människor att göra det. Jag tror Ja, du hör ju. Nej, men nej, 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 nej alltså, det, det är inte så dåligt. Jag lyssnar verkligen. Ja, ja. Men, men alltså bara att... Um, uh, de, man måste vara... Hmm, <laughs> mi, uh. Du håller på Djurgården? Ja, det jag. Du gör det? Ja, det ja, visst gör du det? det, är, det du hade, är det verkligen liksom... Ja, men är det en grej, eller vet folk det? Um, grejen, <laughs> jag tror egentligen inte att folk vet det. Va? Um, när jag var, senast jag var på Tele2 så kom det fram kanske tre pers eh, bredvid mig i pissoaren och sa “Fan är du djurgårdare?” ja, De fattar så ingenting, det är nej, uppenbart. Det är väl uppenbart? Ja eller? det, är klart det är. Ja. <laughs> Någon som är djurgårdare så är det du. <laughs> ja. Nej, det har jag inte. Däremot så gjorde jag ett test, för jag var rädd för det. Ja. För eh, det är väl <laughs> kanske inte för länge sedan. Nej. Men ja, Det är väl bra att du är noga? Ja, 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 men min mamma är barnmorskad. Har du levt vidlyftigt? <laughs> ja, det har du ju. Nä, <laughs> Nej, okay. Nej, det skulle jag inte säga. Nej. Nej. Men du tog ett test? Better safe than sorry? Ja, herregud. Det, är bra. det räcker med en person ja. exempel, för att få det. Det är mycket autotune i musiken du lyssnar på. Oh... Um. Jag hör ibland, eller ofta, kanske inte skillnaden på autotune eller en bra sångröst. <laughs> <Okay>, ja. <laughs> uh, så jag vet inte riktigt om jag kan svara på det. Alltså... Ja, ah, ibland. Säg 50 <laughs> rätt där. <då. laughs> okay. ah. ah. ja. Ja, Tråkigt svar. Nej, men Det, men det ja. känns ju som att det här är sant. <laughs> <Ja>. <laughs> det känns djurgårdenskt. <laughs> ja, det känns det. Ja Fördomspodden sponsras den här veckan av Pluto TV. Oftast när saker och ting verkar för bra för att vara sanna så är de nästan alltid det. Vissa skulle hävda att det är en cynisk inställning till livet. Jag skulle ändå vilja påstå att det är en hyfsat realistisk inställning till livet. Och därför blir jag så glad när jag inser att Pluto TV är en sådan sak som upphäver sanningslagarna. Det är en streamingtjänst som verkar för bra för att vara sann men den är ändå sann. Pluto TV är 100% gratis och kommer alltid vara gratis. Pluto TV kan du använda utan att starta ett konto. Och låt oss vara ärliga. Inget är jobbigare än att starta ett nytt konto. Det borde inte vara så, men det är så. Jag har mer respekt för människor som startar ett nytt konto någonstans än för människor som genomfört typ ett triatlon Pluto TV har över 5000 timmar underhållning i form av filmer och TV-serier. 5000 timmar som spänner över klassiker från flera årtionden samt det allra senaste. Pluto TV har över 100 kanaler med olika teman såsom reality, livsstil, sport, nyheter, musik och underhållning. Och mer än någonting annat har Pluto TV exklusivt och helt gratis den nya säsongen av Paradise Hotel där nya avsnitt utkommer måndag till onsdag. Bättre blir inte verklighetsflykt och verklighetsflykt är precis vad vi behöver när vi brottas med den hittills förlamande impotent vår. Pluto TV är som sagt en 100% gratis streamingtjänst med tv-program, filmer och serier och du behöver inte starta ett konto eller logga in för att använda tjänsten. Jag tänker inte ens ställa den retoriska frågan kring om detta är någonting för dig. Det är det givetvis, så gå in på pluto.tv eller ladda ner Pluto TV-appen på din Smart-TV, telefon eller annan device. Tusen tack Pluto TV som möjliggör Fördomspodden. Samtidigt som du kände dig larger than life när du gästade Jimmy Fallon var det på något paradoxalt sätt också en påminnelse om att du alltjämt är en liten fisk i en stor internationell damm. Jimmy Fallon ljög alldeles uppenbart om att han sett serien och ägnade dig inte en sekunds off cam uppmärksamhet. Där prioriterade han de betydligt kändare gäster som bokats i samma program. Ja och nej skulle jag då vilja säga. Och nu med risk för att låta naiv vi hade ett fint moment backstage. <laughs> okay. Vi hade det. Sen så, så här, jag tror att eh, det har varit så mycket snack om talkshow-hosts i USA med liksom, James Corden som är vidrig, på res vidrig restauranggäst och mm. Ellen och allt det här. Mm. Men, men, och, och huruvida det är sant eller inte vet jag inte. Men, men eh, Jimmy Fallon var ändå ganska bra på att fejka trevligheten. Ah. Förstår du vad jag menar? Ja, det är väl det som är han, hela hans liksom, persona? Ja, något alltså. här, på ett sätt skiter jag lite i om han... Eh, har, ah, han har ju uppenbarligen inte sett det. Liksom. Det har Eller, han faktiskt inte. Nej. Det kan vi så fast. Han kanske har sett ett eh, ihopklipp. En så här highlight reel. Visade vi, vi, det ett klipp under intervjun? Ja, ah. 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 alltså, det du har, har jag ju sett. Ja, det är det han ja. ja. typ ha. har sett. I med innan. Det här är kvällens klipp. <laughs> Okej, okay, ja vad har sett det? Men han var ändå liksom, du vet... Vi hade, ett, nej men vi hade ett nice moment. Vi stod och snackade i liksom, eh, ett par minuter ändå, liksom, när vi var klara med vår intervju. Liksom. Och han, mm. han var väldigt trevlig. Liksom. Vad sa han då? Eh, han sa... Bland annat sa han, oh, I'm still on season one.” <laughs> <laughs> Kan vara så att han aldrig kommer förbi season one. <laughs> jag tror inte att han kommer förbi season nej. one. Men återigen, jag bryr mig inte. Men, men han sa, nej, men du vet, the usual. You guys should come back for season three. Det uh, guys are you guys are great typ. Och vi liksom Röste beröm om hur trevligt program det är. Ah. Liksom. Pratar ni om din comfort zone? Nej, faktiskt inte. Tankar och böner till alla hårt kämpande skådespelare där ute som känner att de inte har något annat val än att tvingas ta en roll i Camilla Läckbergs nya såpopera Strandhotellet. Prinsen hälsar så gott. Um... <laughs> <laughs> alltså jag, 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 jag såg ett avsnitt av Strandhotellet eh, och jag tycker ju inte att det är bra. Alltså, det skäms jag inte för. Liksom. Men, och sen, alltså, du vet, folk får ta vilka roller de vill. Mm. Och, um, du hälsar så gott. Jag hälsar så gott. Japans ambassadör har skickat en dickpick till dig. <laughs> Nej. Det är viktigt för dig att vara en person som läser Halva Malmö består av killar som dumpat mig i publika sammanhang. Åh, <laughs> oh, det ligger as we speak på mitt nattduksbord. <laughs> Halvläst. Fy uh -huh. fan! Uh -huh. oh. Ja, det... Ja, eller det... Jag tror inte att det är viktigt. Det är bättre för dig att bli sedd när du läser den, än när du blir ägd av Danny Saucedo. Äh, ja, jo det är det nog. Jag är glad att jag inte var med i Ägd av Danny Saucedo. <laughs> men, men jag vet inte om det är... Jag tror snarare... Eller, jag vet ju inte om det är en bra bok. Liksom. Du har ju läst halva? Jag har du. ju läst halva. Uh -huh. men, du vet men, väl någonting? Ja. Jag tycker den är lite rolig, liksom. ja. men... men du, du kommer slutföra den lika mycket som Jimmy Fallon kommer slutföra Season 1. Ägde <laughs> Ägde hon Muminmuggar? Måste hon ha gjort. Nej, men... Eller? Min mamma äger Muminmuggar. Wow. <laughs> Eh, nej, hon ägde nog inte Muminmuggen. Men liksom, om det är lika talande så var liksom hennes... Eh, eh, hon ägde mycket leopardmönstrat. <laughs> Okej, jag vet inte om det är samma sak. Riktigt. Eh, är det inte det? Då alltså, menar du kläder? då? Eller, ah, eller? Kläder. Ja, kläder. Mm. Ja. Men jag vet inte, vad, vad säger de om människa att de äger Muminmuggar? Jag vet inte. Liksom, något, jag tänker ändå något sådant där estetiskt. Eh... Har det inte att göra med comfort zone? <laughs> det är ju barndomen. Allt har liksom. att göra med jo kanske. Ja. Ja, men Leopard är inte så mycket barndom. Jag tycker det är olika saker. Det är mer exotiskt då. Ja, det är kanske lite mer exotiskt i och för sig. Ja. Du skulle inte beskriva dig själv som en insmickrande person. Det verkar bara vara något med tyngdlagen som gör att du graviterar mot Ruben Östlund eller Tarik Saleh på olika mingel. Um... Nej, vet du vad? Nej. Så här. Jag, eh, jag, jag har liksom träffat och pratat med dem. Tarek var ju ändå rolig för att jag träffade honom på eh, deras efterfest i Cannes första gången. Eh, och Då hade jag liksom sett filmen och liksom... Boy from heaven. Ja, uh, boy from heaven. Och, och du vet, stått i den här stående ovationen. Liksom, så eh, Så jag är... Jag vill ändå säga att jag är ganska... Eh, jag... Eh, hur ska jag beskriva det här? Alltså, hierarkier... Jag ser hierarkin och jag har nog ändå någon form av ofrivillig respekt för dem. Eh, så att när det kommer till att... så. Här, gå fram till typ Tarik Saleh eller Ruben Östlund och säga Hej, vad duktig du är. Typ. Mm. Eller vad jag respekterar dig vad jag tycker du är cool. Så, så drar jag mig för det. Då blir jag blyg. Men just med Tarik så gick jag ändå fram och sa liksom så här ah, Grattis, eh, fan vilken fin film. Liksom. Eh, och han var ju eh, uppe i det. och, och liksom, eh, ja. eh, Det var fest och han hade väl sänkt ett par enheter. Så glatt, ja, det liksom. han hade det. Eh, så han, han var nog ändå inte så intresserad av att prata med mig just då. Men sen hade vi en helt annan upplevelse på Stockholms filmfestival. Då var han jätteglad i att prata med mig. Så det skulle jag väl ändå säga känns... liksom, Det var ju ändå fint. <laughs> Men med Ruben så, så var det en, en något mer smärtsam <laughs> upplevelse. <laughs> Eller alltså, det var ju också kan och han... Det – det, alltså... Enheter? – Nej, Nej. Det, faktiskt inte. Det var nog bara mer att det var Det var liksom dagen innan... Eh, det, var sam, alltså, det var samma dag. Och den dagen hade Boy from Heaven premiär. Dagen efter skulle Triangle of Sanders ha premiär. Och du vet, folk var ju liksom... Så kåta på Ruben mm. gick kan mm. eh, Så att, att, att jag då gick fram och det blev ju något slags tafatt. <laughs> vad hände då? Nej, men jag gick fram, han stod och pratade med min dåvarande agent. och eh, Som så liksom presenterade oss. Och jag sa... Eh, Hej! <laughs> vad... Eh, Vi va, det det jag hade, jag hade ingenting att prata om. <laughs> men vad sa, något sa du väl? Ja, jag... jag Kul att träffa dig. Ja men typ. Alltså, ja. Jag kunde inte säga vad, vad din film är bra. Jag hade inte sett den. Nej. Och, och eh, Så Det var liksom så här, var, var kul, med, kul med alla framgångar. Alltså, ja, <laughs> precis. Vilket blev också såhär, ja ja. ja. Du vet. Han var inte så intresserad. Nej, eller... och sen så var det liksom, du vet, det var ett ögonblick. Om det var samma kväll, vi var på något annat mingel och så stod vi liksom bredvid varandra. Han stod och väntade på en taxi, jag stod och väntade på en annan. Och det var liksom inget så här, Vi bara stod bredvid varandra utan att prata med varandra. <laughs> du vet. Men, men, jag han har bor... inte heller tagit sig igenom season one kanske? Han har nog inte det. Nej, det känns inte jag så. tror inte att han riktigt vet vem jag är. Och Jag, vill inte... jag, lyssn... du vet, jag har hört ditt avsnitt med Ruben här. Och jag vill inte... Det finns någonting, någon stolthet i att inte sukta efter honom. När du fryser ska folk alltid säga att du har för lite underhudsfett på ett sätt som antyder att de liksom känner sig lite bildade av att de kan ordet underhudsfett så jävla sämst. <laughs> Va? Ähm, nej. Nej, det känner jag nog inte igen. Äh, nej. FO oh, vilken jävla dynga. Rest in O-peace. Oh, Ah, ah. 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 Ah, men de hade sin tid, va? Eller? Ja, det. jag antar det, det. även dynga kan ju ha sin tid, så att säga. Ja, men var är dynga? De har väl ändå liksom... Jag skulle, jag skulle absolut kunna liksom, eh, sjunga med eh, till eh, mer än en låt som de har släppt. Uh -huh. Efter liksom ett par år. Alltså, absolut. Eller, liksom. Men... My mycket liksom nu när du pratar <laughs> om det. Men jag tror att grabbarna Grus themselves också tycker att uh, det är dött och begravet. Uh -huh. Nej men... Uh, <laughs> nej. Nej men de tycker nog att det är bra att det inte existerar längre. Ibland känner du att du förväntas ha extra smarta saker att säga om klimatet bara för att du är en ung och väldigt samtida kändis. Men det är ju sannolikt inte så att du sitter på bättre insikter än någon annan. Det enda du egentligen har att säga är att vi måste lösa det, typ. Ja, det, ja, jag vill, ja, det är sant. Alltså, det, det är ju... Det är lite liksom att så fort någon hör Gen Z så liksom blir man direkt associerad som en form av kusin till Greta Thunberg. Typ. Och så ska man eh, vara miljöhjälte. Alltså jag, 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 jag vill ändå... liksom på, eller Påläst, det finns ju liksom hur mycket som helst att läsa om det här. Men, men eh, jag har väl ändå ganska bra koll på liksom eh, vad man kan göra men jag, det är inte som att jag orkar stå och rabbla det om nån nej, frågar. Nej, liksom. nej. <laughs> Då räcker det ju ibland bara med att... Ja, men det... Vi måste lösa det, liksom. <laughs> Precis. <laughs> du fascineras lite av svenska mediers besatthet av att i varenda jävla artikel nämna ditt följarantal på Instagram. Det tycks finnas en oro kring att svenskar inte ska förstå att du är populär utomlands om man inte tvångsmässigt förklarar att många följer dig. Eh, vad sa du? Att jag fascineras av det? Lite. Ja. Du har noterat det. Jag har noterat det. Det har jag. Eh, men... Eh... Jag tror bara att, ja, men, jag fascineras nog av det för att så här, de, de, det är som, lite som att de kämpar i för Jag tror ändå inte att folk kommer liksom, köpa det, eller fatta det. Liksom. Alltså det, det är ju så... Vi, vi betraktar ju fortfarande Sverige som lilla Sverige. Just vår filmbransch. Liksom. Mm. Uh, filmbranschen i sig är ju väldigt liten i Sverige. Uh, men vår export är ju ganska stor. Uh, och Folk fattar inte det och jag tror inte att folk någonsin kommer fatta det. Uh, så att, uh, på det sättet så fascineras jag över att de fortsätter envisas <laughs> med oss. Jag... Exakt in ditt följande tal. Ja. Uh. Uh, uh, ja, absolut. Du minns inte riktigt hur du känner Sara Larsson? <laughs> Nej, men jag minns faktiskt det. Okay. Alltså vi... Eller? Du blev lite rädd för dig själv när du på studentflaket kom på dig själv med att tänka att du inte helst vill förekomma i dina extatiska klasskompisars iPhone-panoreringar och se mera på deras Instagram. Um, mm, nej, just mina klasskompisar var det nog ganska... Det, det hade jag ändå så här, känt det är okej, okay, typ. Uh, men... Men, men det slog mig ett par gånger när jag åkte genom Stockholm att folk kände igen mig ner från gatan upp på flaket. Och då kände jag mig lite smutsig. Liksom. Ja. Och eh, kände att, fan, ska det här ut på Instagram också? Liksom. Första gången du blir nominerad, ska du ta med mamma till röda mattan. Här finns marknadsandelar för dig att ta som Sveriges mamma medtagande motsvarighet till Bradley Cooper. Och den chansen missar du inte. Du menar att jag skulle, skulle ha någon form av liksom kapitalistisk eh, mening bakom det? Kapitalistisk? Men så, titta vilken härlig kille han tar med mamma till röda mattan. Ah. Det är väl det som är grejen med Oscarsgalan. Därför folk gör det. För att de ska framstå som jävla härliga och fam familjära. Ja, ah. kanske. Nej, jag tror jag hade tagit med mig... liksom Grejen är att så här, jag, jag, jag har tänkt tanken. Eh, och det är nog mer för att jag tänker att så här, eh, när jag väl då, jag, tog, jag och mamma gick på Svenska hjältagalan ihop. Och det var väldigt kul. Och då känns det som att, fattar vad nervöst också då om liksom man sitter där och är en förlorare bredvid sin egen mor. Ja men det är väl tryggt då kanske. Om ja man kanske. Ska torska, kan ja. man torska. Fly in i mammas famn. Så, så, exakt. <laughs> så när Erik Enge vinner sin guldbagge då, och jag förlorar, då klipper det liksom kameran till mig som sitter och gråter i mammas famn. Ja, ungefär. Ja. kommer folk gilla. Tror du det? Mm. Ja. Ja, men ja, okej. Okay. Ja. Jag vet inte om det är... Nej, men Jag tror ändå att det finns en liksom, genuin eh, mening med att ta med mamma dit. Mm. Eh, ja. Keep telling yourself that. <laughs> ja, ja. Du har nyligen köpt en välplanerad etta i Vasastan. Nej! Det har jag inte. Men... <laughs> Tankarna gick ju åt det hållet. Ja. Mm. Hur bor du då? Nu, jag flyttar på lördag. Till en tvåa i Mörby centrum. Så att, eh... Va? Ja. Vad fan sjukast sjukaste jag hört. Va? Är det, sant? det är oväntat. Tycker du det? Ja. Ja, kanske. Alltså såhär... Mörby centrum ain't what you think. Nej, nej. jag, jag är Inte ett ont ord om Mörby. Men nej. det känns inte som att man förväntar sig att du bor där. Nej Gud, nu har jag verkligen också sagt vart jag bor. De vet inte var i Mörbysätra. Alltså. Nej, precis. Det är stort. Uh, men, uh, nej, det är det inte. <laughs> <laughs> uh -huh. Men... Uh, Okej, okay, hur hamnar du där? Mm, ja, hi... Du förväntas vara i Vasastan. Ja, men jag kommer ju landa där. <laughs> det känner jag ju. Liksom. Uh -huh. Frågan är ju bara när. Du har noga valt ut den droglögn du ska ha i hölstret och vid behov kunna dra i olika intervjuer. Och lögnvalet landade på att du testat att röka på en gång. Det var inget för dig och faktum är att du känner dig för skör rent mentalt för att vilja testa någonting annat. <får> uh... <får> ja. <får> alltså. <får> ja, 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 faktiskt. Alltså, <får> Det är ju inte en lögn egentligen. Det är bara det. <laughs> okay. Eller alltså så här, det är klart jag testar att röka på. Ja. Alltså så här, men, men det är literally verkligen inte en grej för mig. Och jag är lite för skör för att testa några <laughs> grejer. Så att det, ja, perfekt. Jag, jag tycker det är roligare att titta på andra människor som testar. Det var med viss nervositet du klickade dig in på Aftonbladet-recensionen av ditt sommarprat för att se hur många plus du tilldelats i kategorin skrytkvot. <laughs> <Ja>. <laughs> Den tanken slog mig många gånger medan jag skrev <laughs> Vart landar det här på en skrytkvotskala? Men jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag fick. Vet du det? Nej, jag vet inte. Nej. Det borde du veta. Jag borde ju det, va? Ja. Kanske uh, inget jättefarligt jätte då, om du inte kommer ihåg det. Fem, en femma hade du kommit ihåg. Uh, ja, men jag skröt faktiskt inte så mycket i mitt sommarprat. Jag var lite rädd alltså, så att det skulle upplevas... Jag var nog mer nervös över att det skulle upplevas som så här, Skärtigt Förstår du vad jag menar? Lite såhär... Uh. Uh. Här babblar de på om comfort zones. Men det var nervöst. Det var det. Martin Björk är som en manisk DM-dörrknackare med sina återkommande förfrågningar om huruvida du kan tänka dig att vara med i Youtube-serien Intimt med björken. Mm, ja. Det... Ja. DM. Det, det. Det ja. <laughs> du har inte varit med, eller? Nej. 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 Jag, um, jag... Vet, jag vet om, om han lyssnar på det här? <laughs> Ingen aning. Det tror jag inte. Tror du inte? Nej. Nej. Nej, men han, han har ställt frågan och jag sa nej. Mm. Så att, um... måste du få göra. Ja, ja. jag menar det. Ja. Ja. det. Det är bra för mig, tack. <laughs> bra. <Ja. laughs> det är viktigt för dig att vara en person som amerikanskt uttalar Hello Kitty som Hello Kitty Tom Petty som Tom Petty och så vidare. <laughs> um, uh, hello Kitty. Tom, Tom Petty. Hello Kitty. Ja, ah. ah, men ja ah, det kanske är lite viktigt för mig alltså. Ah. Ah. Jag får ändå eller så här, det jag jag känner mig ändå liksom, trygg med min du vet amerikanska accent. Ah. Och då, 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 då blir det bara så. Ah. <laughs> Att Hello Kitty blir Hello Kitty. Ja. Ah. Ah. Inget fel nödvändigtvis. Nej. Det, är så, det är svårt det där. För att Hello Kitty kan låta för svängels nästan. Medan Hello Kitty kan låta för amerikanskt. Hello Kitty? Man får välja sin väg bara. Ja. Vad, är liksom exakt? Vad, är, vad är lagom där? Ja Det finns ju inget mellanting riktigt. Det Nej. måste vara Kitty eller Kitty. Mm. Hello Kitty. Mm. Och för dig är det Kitty. Enda gången du satt ett litet, litet frågetecken kring det här med alla människors rätt att älska vem de vill är när du blev grovt antastad under Pride-paraden. Uh, nej. nej, jag har aldrig tvivlat på att människor får älska vem de vill. Uh, det där handlar bara mer om att uh, vissa människor inte fattar gränser. Liksom. <laughs> men Blev du uh, antastad? Har uh, du gått i pride uh, Ja, jag gick uh, förra året. Mm. Uh, men uh, uh, jag blev inte antastad uh, där, nej. Men någon annanstans? Uh. Ja. Ja, det blev det? Ja. Uh. Okej, okay. någon efterfest? Ja, uh, uh, yeah. ja. Ja, och liksom QX-galan. Vad hände då? Nej, men det alltså, så här, det var mer bara att... Eh, jag ska inte hänga ut någon, men det, det, var, det var liksom klappar på rumpan och, och smekandet av liksom, ländrygg. Så att, och det blev <laughs> alltså, ja. eh, intensiva blickar. Jag har aldrig tvivlat på att det har liksom ingenting med... Nej, det, jag fattar det. Ja. Liksom. Det, var, det var lite av ett skämt just, just den delen. Ja, ja. men ja, sätter punkt där. Ditt samtalsämne med andra offentliga personer är hur svårt det är att dejta som offentlig person. Ett av dem. Mm. Det är ett av dem, mm. såklart. Det är ju det! Eller vad liksom... Ja, ja, visst. Det, men jag, jag pratar ju helst inte om det öppet. Liksom Men, men, men människor som kan relatera, till, det är ju kul att prata med dem om det. Liksom. Mm. Um, så det är absolut ett av <laughs> ja. Okej, okay. hur, hur går det då? Dejtar du någon? Uh, nej. nej, det skulle jag inte säga. <laughs> <Fuck>. <laughs> <laughs> finns det finns någon annan som skulle säga det. Fuck. Um, Nej, men det, det, det gör jag inte. Du är noga med att nämna typ Daniel Day-Lewis och Philip Seymour Hoffman som favoritskådespelare för att visa att du faktiskt har historisk koll bortom din unga ålder. Men egentligen är allt du vill vara Timothée Chalamet. <laughs> uh, jag tror på, jag tror att det har varit så. Men uh, jag tror att jag ändå nu har hittat liksom värdet av att kunna uppskatta båda. Förstår du vad jag menar? Man kan gilla Timothy Chalamet och Meryl Streep. Mm. Jag förstår du vad jag menar? Ja, det är, det är inte ja. så svårt att förstå. Nej, Nej. det är det ju inte. Du minns inte riktigt hur du känner Sarah Dawn Finer? <laughs> jag känner inte Sarah Dawn Finer, men, men vi, vi har delat ett ögonblick där på, på premiären av Swede, där hon Tittade på mig från liksom andra sidan rummet och det blev ett eh, sånt här Åh, där är du! liksom ehm. ja, Förstår, eller Ett, alltså, ett kändis-Åh, oh, där mm, är du. Ja. Typ. Jag hade ett liknande med Annie Lööf på qx <laughs> <laughs> okay. Så att det, ja Innan hon klappade dig på rumpan. Nej, det var Nej. inte Annie Lööf Nej, som synd. klappade mig på rumpan. <laughs> Du tror att det på något diffust vis kan skada din skådespelarkarriär om du säger var du står politiskt. Så därför tänker du inte säga att du röstar vänster. Eh... <laughs> um, mm, <laughs> ja. <laughs> sure. Du blir inte riktigt klok på det här med att du på ett sätt ändå känner dig hyfsat trygg i dig själv samtidigt som du alldeles uppenbart är besatt av att synas. Um, nej, det... Det, det håller jag nog inte med om. Alltså. Nej. alltså. Jag... Um, jag... Um, det, det tar emot ofta att... Um, liksom synas. Du gör ju ändå det jämt. Ah, gör jag det? Du har ju valt ett jobb som går ut på det. Jo, men det finns ju liksom grader i helvetet tänkte jag säga. Men alltså, det, <laughs> det finns ju liksom olika sätt. Alltså, så här, jag syns jättegärna som skådespelare. Inte mm. intimt inti, med inti, Björkman? Ja, <laughs> men alltså, det jag syns eh, verkligen... Jag, jag, det tar verkligen emot att synas som eh, Sen så Sen så är det liksom... Att, göra, att marknadsföra sin produkt, det, det finns ju ett tydligt värde i det. Det har jag inga problem med. Nej. Men äh, att liksom gästa en talkshow när det är off-season, det, det, det tycker jag inte om. Vad fan gör du här då? Men nu är det ändå... <laughs> <laughs> ja, det är fan bra fråga. Vad fan gör jag här? <laughs> Det är viktigt för dig att vara en person som romantiserar burgarkedjan In-N-Out Burgers hemliga meny i allmänhet och tillvalet Animal Style i synnerhet. Ja, oh, det är fan det alltså. Mm. Det är, det är, I'll say it proudly. Ah. <laughs> In-N-Out, det, det är fan bra skit alltså. Mm. Hemliga menyn. Ja, oh, precis. Man ska Animal veta style. knepen när man mm. går dit. Jag visste dem dock inte nu. Alltså, så här, nu när jag var i LA och skulle liksom verkligen uppleva det. Då, då tog det ett par gånger innan jag faktiskt liksom pratade med någon som kunde det som sa nej, nej, nej. Ja. Animal style. Du har legat med din första, men om Edvin Ryding själv får välja, inte sista modell. <här> Det um, blivit svettigare nu känns det som, ja. den senaste kvarten. <laughs> det är men, alltså, uh, <laughs> men enligt mig själv inte min sista. Uh, ja, visst. Ja. Okej okay, då. <laughs> du har ätit kale den senaste veckan. Uh, nej, men uh, det har varit mycket kale de senaste veckorna. Har det varit, ja. Inte just den senaste veckan. Men, men under ett par månader nu har det varit mycket kale. Mm. Har det. Är det tydligt? Alltså, här, vad, är det var, klart det här? Varför då? Ja, men Det är klart att du äter kale. Men vad, vad säger det om mig? Att du gillar kale. Ja. Liksom. Ja, jo. Ja, du får, du får fundera på vad det säger om dig. Ja. Uppenbart är det. Ja, okej. Okay. <laughs> ja, men Det är väl inget fel med det? Folk gillar kale. Nej, det är klart Kale är ja, ja. ja. gott. Du har rört dig problematiskt och besöksförbudsdoftande till Otto remixen av Håkan Hellströms Din tid kommer. Mm, men äh. <laughs> Problematiskt? Jag tycker inte att det är problematiskt för att jag har precis liksom jag tog studenten, för guds skull. Alltså, då lyssnar man på Otto Nose remixen av Din tid kommer. Ja, ja det får man verkligen göra. Ja. Du, du får tolka de ordvalen som du vill. Ja, ja jag, jag, jag har absolut eh, hört den lite för mycket. Eh, men det, det är över nu. <laughs> <Okay>. <laughs> <laughs> That's in the past. Du har lagt upp en selfie med munskydd på grund av självupplevd coolhet. Nej, aldrig. Du blir glad när du besöker alla-talar-engelska-aktiga brunchställen som exempelvis Greasy Spoon i Stockholm eftersom det innebär att i min sann är det dags att osäkra Hello Kitty Tom Peddy-amerikanskan. <får> eh, alltså, du är rätt i princip. Liksom, inte just Greasy Spoon och brunch, men liksom om jag rör mig i, i eller umgås liksom i kretsar eller rum där, där alla talar engelska. Så då... Jag blir inte... En, liksom, Jag får inte tunghäfta. Nej. Känner dig inte hotad av det. Nej. Du minns inte riktigt hur du känner Katja Mosally? <laughs> nej, jag minns faktiskt inte riktigt hur jag känner det nej. Kan känna henne. Men eh, du känner henne? Nej, jag känner kanske inte henne. Men vi, eh, vi hälsar när vi stöter på varandra. Det gör vi. Eh, men du minns inte varför? Nej, eller jag tror att det var... Jag tror att vi snackade första gången på l galan för att hon brukade jobba med FO&amppHO. Mm. Eh, – Rest in O-peace Rest in O-peace <laughs> <laughs> eh, Och eh, då stod jag liksom bara bredvid Omar. Och då på något sätt så vävde jag in i konversationen. Ja liksom. ah. ah. Något sånt tror jag det handlar om. Young Royals har tagit dig ur det friendzone-helvete som länge utgjorde ditt kärleksliv. <laughs> ja, det har du fan. Eh, ja. Visst har det varit lite friendzone-kille mm. tidigare? Mm, 100% Så du det var jag. lite kär i nån tjej, men du var bara en vän för henne? Japp, yep. mm. garanterat. Majoriteten mm. av dem var nog så. Men det det, det slipper jag ju nu, liksom. Mm. Men jag är också lite mer eh, hard to get nu tror jag. Ja. Eh, och ibland så tror jag att jag spelar hard to get och ibland är jag hard to get. Ja, du har lärt dig. Precis. Man, hur man gör. <laughs> <laughs> för att inte hamna i friendzone-helvetet. Yep. <laughs> ja. Varför tror du att du hamnade där ofta? Eh, för att... Ja, vad fan gjorde jag det för? Det är fan en bra fråga. Jag har nog aldrig riktigt reflekterat över det. Jag har bara rolled with the punches. Typ. Du såg i kulturministerns ögon att hon inte riktigt kunde placera dig? <snick> um, ja, absolut. Alltså. Det är, det är också lite, så här, på ett sätt, tråkigt att... Eh, eller tråkigt, men eh, att just hon inte kunde placera mig gör ju lite ont. Ja. Hon jobbar ju ändå med... Eller så här, hon, har, hon ska ju vara minister för Sveriges kultur och då vill man ju ändå känna att man är en framstående del av det. Men eh, det är liksom... Ja, sen du vet, man blir ju igenkänd av andra politiker. Så det... <laughs> ja, Annie Lööf verkligen. Annie Lööf och ja. vad heter han? Snygg Moderaten som man kallas. Eh, som, Johan man sig, shell, som man example. kallar sig själv. Johan Forssell. Just det. Mm. Precis. Mm. Mm. Han känner igen dig? Ja, det, mm. han var väldigt eh, noga med att han absolut ville ha en eh, bild med mig. Liksom. Ja. Mm. När träffade du kulturministern? Eh, guldbaggen. Då var det där, va? Ja, säkert. Ja. Och då interagerade ni ändå Nej, men du vet så här, vi, vi stod eh, nära. Det blev lite så här, hej. Mängden nudes du får, även i rörlig bild, är något av det jävligaste. Så det är faktiskt inte så mycket längre. Det... Sen är det också så här att jag, jag... om jag ser det så måste det vara för att jag liksom är inne bland så här meddelande förfrågningar och ser om så här... är folk är arga på mig. Eller är det... alltså så här, vad, vad skriver folk, typ? Mm. Uh, och det sker väl en gång i halvåret, max, om inte en gång om året. Liksom. Att du går in där? Ja. Uh, mm. uh, Till Björk står jag för förtret. Precis. <laughs> <laughs> precis. Men... Uh, men uh, och det är i så fall då som jag skulle se det. Uh, och då, då är det ändå... Eller förut, liksom, precis när säsong ett hade kommit, då var det ju en del. Mm. Men nu, nu är det inte så mycket. Så det, nej, det är faktiskt inte så jävligt. Nej. Varför skulle folk vara arga på dig? Är folk Ja, men du vet, det, det, det är... Det är um, folk kan bli... Uh, ibland är de ju arga av helt orimliga anledningar, som att jag har klippt mitt hår. Liksom. Så <laughs> då... Ja. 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 Folk måste ta sig samman. Ja, men, <laughs> <laughs> precis. Ja, Edvin Ryding. Mm. Det var allt. Okej, okay. mm. shit. Hur sammanfattar du det här? Um, nej men jag, jag tyckte det var ro, det var skrämmande träffande liksom väldigt ofta. ja Och det, det är okej var det faktiskt. Ja, det, det känns lite som att så här, det är lite som att få sina tarotkort lästa. typ, mm. Man tänker, va? Hur vet du här om mig? Och sen så inser man att, ja. Så här är människor. Liksom. <laughs> ja, precis. ja Det ligger lite mer tankeverksamhet i detta än i Tarot. Ja, men ja. För ja faktiskt. Ja. Det, det ska du ha. Det, jag är imponerad. Jag har haft jättekul. Ja. Ja, men bra. Ja. Vad var mest träffande, tycker du? Vad, är något, vad, vad går du hem och tänker på? Eh, mm, jag tror att jag går hem och tänker på dels eh, Ruben Östlunds Tarik grejen <laughs> den, eh, den kommer nog hålla mig vaken. Men Det var mm. inte så farligt ändå. Du tycker du kom helskinnad ur det. Ah, okay. Ja, okej. Ja, men bra. Mm. Det, eh, precis. <laughs> ja, men det, jag tycker det. <laughs> ja, men, eh, det. Ja, men det var lite av de där... Eh, sen, jag ska ringa Omar och fråga om, eh, om jag behöver skämmas för att jag precis har sagt att FOMO no, ska rest in o, <laughs> <laughs> ja, men, ja. Ja, De Han klarar sig. Ja, ja. ja, herregud. Han har ett bra liv. Ja. ja. Vad, vad, upplever, vad upplever du att folk har för bild av dig generellt? Um, jag tror att folk kan uppleva mig... Nej, men jag, tror att folk... jag vill ändå tro att folk tycker att jag är skärmig. Liksom. Uh, sen den här liksom, svärmorsdrömsgrejen, den, är nog... den finns nog där. Liksom. Uh, men uh, det är ju lite så här, folk förväntar sig att jag ska vara glad hela tiden. Mm. Typ. Och det kan ju bli lite jobbigt ibland. Men um, alltså hellre det än att folk uppfattar mig som så här irriterande och sur hela tiden. Mm. Liksom. Du, tack som fan för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Det har varit svin, svinroligt. Detta har varit Fördomspoddens 195 avsnitt med Edvin Ryding. Avsnittet har klippts med kirurgisk precision av Bobby Nordfeldt. Vinjetten har slängts ihop av Carl Björkegren. Jag nås på fordomspodden att gmail.com dit man kan vända sig med gästönskemål som jag ibland hörsammar. Något som däremot är hundraprocentigt säkert är att Fordonspodden återvänder med ett nytt avsnitt redan nästa vecka. Lyssna gärna då. Tack för den här stunden.